Så det är bara att ta en titt på de rörliga bilderna som just nu visas framför er. Välkomna återigen till Nellis och Nevada. Och den här gången startar vi faktiskt från Nellis också med lite finnar här i bakgrunden. Lite felaktig bild på det viset. Uppdrag 5, Nattmara. Fiendens depåer står i brand och mycket material till deras stora värnpliktsarmé har gått förlorad. Lever det? Dessvärre verkar vi inte ha slagit ut fiendens fordon i några större antal och dessa fortsätter att förse fienden med resurser. På grund av fiendens antal har specialförbanden inte kunnat göra mer än att spana ut vart fiendens fordon färdas någonstans. Men det verkar också som att de färdas längs med dåliga grusvägar på natten med extra stora konvojer dagar då månen inte lyser eller då månen lyser dåligt som i det här fallet. En sådan natt råder och vi ska visa fienden att de inte kan dölja sig i mörkret. Det kommer dock bli en mycket komplicerad operation. Vi har hittills bara identifierat ett enda område där fienden inte täcks av luftvärn och vårt fönster att anfalla kommer vara mycket litet. Enligt dokument beslagtagna av specialförband kommer en större konvoj med förnödenheten färdas förbi en ökenväg 0325. Det är vår time on target. Då måste vi vara där. Starttid är 0300, så vi kommer faktiskt behöva lägga på ett kol för att komma dit i tid. Ja, jävla. Anfallet kommer samordnas med en amerikansk B-52 som kommer fälla fallskärmsljus över konvojen för att lysa upp den. Då målen saknar pansar och anfallen inte kan förplaneras kommer vi att använda automatkanoner. Vi förväntar oss inte att fiendens konvojer skyddas av luftvärn då detta skulle sakta ner dem. Ni har fått låna ljusförstärkare av amerikanerna. Se till att ni är väl förtrogna med hur man använder dem innan uppdraget, det vill säga har bundit Night Vision Goggles. Dessa är främst avsedda att hjälpa er under navigation, men om ni önskar kan ni även prova att utföra anfall med den här teknologin om ni vill bli fullständigt bländade av mynningsflammorna från era automatkanoner och om det finns mål kvar efter att fallskärmsljusen brunnit ut. En sista sak. Vi vet inte om fiendens flyg har mörkerstridsförmåga eller ej, men håll korpgluggarna öppna. Vi har också information om att det kan finnas lasthelikoptrar i området och i sådana fall är de sekundära mål. Fråga, tar vi det nu? Fråga tar vi efter briefingen. Yes. Jag kommer vara mycket tydlig med när man kan ställa frågor. Genomförande är inte några konstigheter. Det är att kontrollera navigation och ställa in time on target. Ni kommer ha 2 stycken AK-kapsel och 4 stycken robot 24J och en bränsletank. En field kommer starta gruppvis, precis som vanligt. Vid brytpunkt 2 passerar vi in i övningsområdet och då bör ni släcka all yttre belysning för att inte vara uppenbara mål. Brytpunkt 4 är målpunkt. Vi måste vara där 03:25, men anfallen sker individuellt. När flygplanens ammunition är slut eller alla mål är utslagna så går vi mot brytpunkt 5. Väl vid brytpunkt 5 bestämmer piloterna huruvida de har bränsle för att ta sig till Nellis eller behöver tanka på Lincoln. Färdplanen. Ingenting konstigt. Flyg inte i containern. Undvik farms som ligger väldigt nära området. Målpunkten befinner sig på det här stora fältet och en väg där och kommer som sagt vara upplyst av fallskärmsljus. Grupperna, Airfix leder Enfield 1 och istället för Big Brother så kommer vi då ha Dan eller Ifar. Vision utgår, Haggis vet jag inte om han är här. Jag är. Jo, Haggis är här så det blir 3 Enfield 1. Tätt hänger på mig, Sponge. Vi behöver inte köra en roll call men vi har tillräckligt många för att fylla de flesta av grupperna tillräckligt mycket i alla fall så. Reglerna hoppas jag att vår nykomling Dan har tagit en titt på. För det här är saker man inte får göra på Nellis. Och det är en diger lista. Och poängräkning. Ankomst time on target leder till poäng. Och att ta hem planet säkert igen leder till poäng. Så, jag kan nu öppna för frågor. En till 4 har
som förslag att som vägen såg ut att gå från norr till söder, att vi har attackriktning norr till söder. Så att det inte blir en massa clusterfuck när vi är framme. Enfield 1 passerar bytpunkt 2. Enfield 2 vidimerar. Anfallsriktning norr till söder. Fan vad mörkt det var här då. Enfield 2 vidimerar. Norr till söder. Ja, jag kan fan inte se ett smack. Akta bergskanten. Jag har den i mina ljusförstärkare. För mig blir det värre med dem för tillfället. Vet vad du menar. Vi sänker till zon 1, vi bränner för mycket bränsle här. Vill ni ha koll på B-52an eller den, det bryr ni inte gäller generell information? Zon 1. Vi ligger 25 km från målet, så det är bara att hålla utkik. Vi ligger gott i tid. Enfield 2 visuellt på B-52an som fäller lysbomber åt oss. Tack så mycket! Enfield 4 är norr om lysbomberna, viker söderut och följer dem och hittar, försöker hitta ett mål längs med vägen. Enfield 2 är på väg norr mot norr om lysbomberna. Enfield 1 passerar på brytpunkt 3. Enfield 4-1 avbryter anfall och går söderut igen. Vänder runt och går söderut längs med vägen. Var då i förhållande till explosionen som var nyss där det brinner? Enfield 2-1, utfört anfall på väg ut. Ja, Mata, lyssna. Okej, vilken grupp är du? 20 går in norrifrån. Hagen och Chester ska passa sig dit. Ni är väldigt nära Farms. Ni måste svänga runt lite. Tack, Mother. Enfield 3 söker till hälsar att han gick i backen. Tack så mycket, Mother. Jag står på ammunition.
Cover, är alla på marken?